Nej, men det som jag har sett nu när jag har fått hänga mycket i stall, det är ju att det är en sån otroligt fantastisk miljö just för ungdomar och barn. Och jag har ju två små flickor själv. Och det bästa de vet nu är att få komma till stallet och få vara med. Och de är ju bara 4 och 2. Men man märker redan det här liksom att Cardo är min häst, säger de. Och så är de liksom, så vill de stå och dutta lite och så. Och det kommer ju säkert bara växa. Och det är ju faktiskt fantastiskt för alla ungdomar att just få känna en tillhörighet, få hänga i ett stall, få stora utmaningar hela tiden och få ha hand om så stora djur. För det gör ju på något sätt att när man får ta hand om dem och känner att man klarar av det, så är det ju lite som att jag får en riktigt bra självkänsla. Och det har jag alltid sagt, att stalltjejer, det är coola, tuffa tjejer. Så skit i männen, men stalltjejerna, de är jävligt bra. Ja.